Men för I helvete är ni här nu igen? Kan någon stänga av den där jävla kameran någon gång? Jag blir för fan lagt på er. Vem fan har lagt på bilen här? Kan någon stänga av den? Jag vet ju för fan inte hur man gör, va? Katastrof. Move, bitch! Get out the way! Jag vill ha något mitt fat, servera mig. Gärna fisk, salami och en härlig tupp. Och när jag sedan går på det så får du städa upp. För jag har kletat bajs på alla väggarna. Varför ser du så sur ut? Lägg av för fan! Hey, jag är en kattavild kläs. I min isglas, rum I min tökeräs. Oh damn, titta på den där. Vilken tjusig brud och jag svär. Att hon blir min innan denna dag har tagit slut. Dags att färsa om mig när jag beger mig ut. Glider in som en sexig valross. Tar av mig byxorna och låter även skaka loss. Och det går hem precis som varenda gång. Då stämningen börjar kännas lite trång. Var inte detta en plats för 400 pers? Då blir jag jävligt sur så länge med en bärs. Det här är inte bärs. Mitt folk ska drägg. Vill jag ha bajs så ta er från min väg. Kan hon stänga av? Nej, jag vet ju för fan inte hur man gör. Det här suger fläskigt mycket. Kan hon stänga av den här skiten, va? Snälla. Åh, äntligen. Åh.